Vet du, var knökfullt, va? Men jag har ju en viss vana att ta mig fram i barer. Ha, ha. Så att jag liksom bara sackat i kacket i våffet i viff, va? Och jag stod där och jag ville ha en stor stark öl. Det är ju så gott på fredagskvällarna efter det här klibbiga man ruckar efter. Och precis när jag går fram där efter, då bara kommer en sån skoterkille. En 2 meters, en sån här, vet du, med mess där nere, vet du, och så skod, moonboots och skoter overall, vet du. Han bara rensar i bara så här, så slängde han fram händerna, så kan jag få en läsk. Och jag stod bredvid där, vet du, så fick han en läsk och ett glas, och det bara, bluck, hällde han in 1 centiliter läsk. Så drog han ner dragkedjan, bara så här, och tog han fram en egen flaska, och så precis nu, nu. Och så glunka, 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 glunka. Jag stod bredvid och tänkte, herregud, nu är man i vildmarken. Och då tänkte jag, nu ska jag ta min öl. Då fick han syn på mig, vet du. Ja, men titta, det är ju du ju. Ja, det är jag. Jag har sett dig på TV. Ja, kul. Du ska ha en läsk. Nej du, en sån där, nej. Nej du, är det någonting jag inte... Du ska ha en läsk. Jag tror jag ska ha en läsk. Tänkte, här ska inte jag bråka nu alltså. Och du vet, jag tänkte bara, och han tog fram 2 glas och så tog han den där lilla läskeflaskan och så bara glunka, glunka 1 centiliter och så bara ruff ner med den där. Och så glugga, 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 glugga. Och bara för jag har varit med i TV så vet jag... Jag fick liksom 16 centiliter, vet du, och så själv tog han bara en 10, så och du vet, så står man med den och tänker man, herregud, hur ska jag bli av med den här, tänker man. Man kan ju backa lite grann från baren så här, va, och så bara, witsa, oj, jag tappar. Men det är nog inte populärt en fredagkväll i Kiruna, just den fredagen i alla fall. Så tänkte jag, men jag kan ju smaka på den lite grann, så kan man liksom, vet, zutt, så va, så kan man ju få sin, jag ville ha min stora starköl. Medan jag stod och funderade så sa han bara, hör du din jävla 08? Ja, vad är det? Här uppe så sveper vi. Ja, det gör vi ju här uppe, gör vi det. Jag tänkte, någon gång ska man ju dö. Varför inte norr om polcirkeln? Det ser vackert ut. Okej, tänkte jag. Okej, ja, skål. Och jag tänkte, okej då. Alltså, mina öron var... Och knäna, ja! Alltså, jag fick tag i den bardisken, va? Medan det här tuggade ner sig så här, kack, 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 kack. Då stod han och tittade på mig och tänkte, nu måste jag säga någonting. Så här. Den har du gjort bra! Då blev han så glad. Du var en trevlig jävel. Boom! Fick man smäll som han flög ner igen. Han hämtade upp mig och så stod man med sån björnkram och sa, nu ska vi ha en läsk till.